Det här är min svurna fiende. Jag fattar aldrig hur de här fungerar. Titta, jag har lärt mig något under sommaren. Som vanligt ser inte alls, men jag tror att ni kommer vara där ute. Men titta, där är du. Och du är här. Där är du. Och titta, där uppe är fler. Tänk att vi alla är här. Och alla är vi här tillsammans. Poeter som klättrar och balanserar på misärens brant. Vi är en egen del av samhället. En helt egen särklass. För vi bor i samhället och inte utanför, men vi vägrar sociala regler. Vi pratar helt öppet, vi strålkastar ljus på scenen om hur dåligt vi mår. Och när vi blir kära, då kan vi inte kontrollera oss. Alla bara måste få veta! Men så kryptiskt. Men ibland så spär vi ut kritiken med så pass mycket sanning att alla i rummet vet vad just den där lilla krummiluren är som du är så kär i. Men ditt poetiska högmod säger dig att dina koder är oknäckbara. Medan dina filosofiska komplex säger dig att det gör ingenting. Det var ju ändå ingen som lyssnade. Så låt mig nu berätta en saga som ingen kan förstå. För ensam om det här scenariot. Ingen här har varit kär som oss två. Och hetens heder, jag svär, det är så. När jag mötte honom började äventyret. Som alla tragikomiska historier, ju månljus och motljus och helt brus. Han är rätt brickad. Säger saker som faller fint i nuet, prickar situationen rätt och ger mig skarpa dopaminkick. En skådespelare som bär på rätt repliker i den sociala farozonen. Jag blir smickrad av allt ditt glitter i natten och därför tog min massiva rustning semester i solen när dina läppar mötte den erogena zonen. Du fångade mig och jag lät dig ta vad som i mig fanns kvar men har erfarenheten. Som blott i minnet av misstagen gjorda förut och du vet hur tabbens handslag känns och hur det ser ut när favoriten bränns en repris igen och igen och igen. Vi använder samma programvara. Som två datorer av samma märke men från olika tidsepoker. Dina delar passar mig perfekt. Och jag uppdaterar dina förlorade program som rostat ihop och gjort i smått effekt. Och när vi hängde i kartongen och du kysste mig i morgontimmans dårsken efter den skrattfyllda natten visste jag att jag redan hade fallit för en galning. Jag tänker inte sopa under mattan med och hålla undan det som kommer hända och ske. Jag grät för dig när du inte ringde mig. Jag fördömde att du så sent som i tisdags tog i mig. Jag grät för dig igen när du sket i och berättade för mig vad du tycker men heller aldrig sa ni. Och jag grät för dig en tredje gång och skrev till svar en sorgsen sång som du aldrig fick höra. Och jag grät för dig den fjärde gången, två månader efter den första gången genom stad bland fyllon. Och jag tänkte, vilka jävla lyllon. Som får leva i sitt vackra rus och glömma ångestladdat bus. Men jag väljer att sluta gråta när jag hör att du valsar med en annan. Kan inte längre vela. Utan dansar ensam hem i tonen dagen och min spräckta fela. Men när tanken smeker minnet av vad som kunde bestå måste du nu svälja sanningen och förstå. Att jag papercuttar mig själv i hjärtat med ett vykort där jag själv fått betala portot. Motivet är drömmar och texten är suddig i saltvatten. Mottagaren. Vattenmannen med det snea leendet som glänser starkare än sjungande sirener.
Avsändaren. Lejonet som hugger in en tagg i sin klo och träffar bärande benet. Jag lägger det på lådan och jag hoppas jag fick dit adressen rätt. För det var fan inte lätt! Jag vill bara säga att det är jätteskönt att vara tillbaka här. Och sen så vill jag be alla andra här inne att gå och rösta. För jag vill inte ha en blå regering längre. Tack!